Hallå GoPro. Som ni ser är det is ute. Men det är bara lite is här i viken. Och idag så är vi på Värmdö / Vaxholm. Och vi ska fiska refisk. Ja. Eller vad har du att säga, Davod? Jag har att säga att det här ska bli kul. Det här ska bli väldigt kul. Vi kommer köra rätt tuffa vikar idag faktiskt. De är kända för att ha haft storfisk i sig en gång i tiden. Jag har varit här faktiskt med en kompis en gång, fått ner det på 10,7. Det var inte jag som fick den, men det var häftigt. Jag kommer inte ihåg vad vi fick mer, vi fick lite gäddor. Jag tror att det är väldigt svårt att fiska nu för tiden. Man får nog ensaka små fiskar. Men nu ska du provfiska och så får vi se vad det ger. Vad har du för förväntningar på dagen, David? Får vi se, det som du sa, det kanske är trögt. Men det har ju varit tidigare också, så jag är van. Ja, och inte nog med det, utan ikväll så ska vi bjuda David på lite riktigt lördagsgodis. Det är nämligen så att vi ska köra två dagar här, så att David ska inte åka hem. Utan, vart ska du ikväll, David? Jag ska till dig. Oh. Ja, men vad ska du få för lördagsgodis? Du menar det indiska? Ja. Jag ska få lördagsgodis. Lördagsgodis från Chantigos. David, han ska smälla till med lite bengalisk mat här på lördagskvällen. Riktigt kryddstark. Det ska bli gott. Men det tar vi senare. Nu tar vi gäddorna först. Så här har det ju varit de senaste nätterna. Det har ju varit väldigt segt fiske på morgnarna. Men det har ju varit kalla nätter också. Det har varit väldigt kalla nätter. Nu kör vi. Jag har aldrig varit här förut, så att jag börjar med något riktigt allround, ja, David. Jag kör en hollow belly i färgen, ja, med goose, red goose, med en svart instant shader downsizer. De har fiskat väldigt bra instant shader sen, men materialet har typ tagit slut på dem, så att jag var tvungen att böja ihop den här sista hemma igår av vad som fanns. Ja, men det här ska bli kul att se. Jag har aldrig fiskat i den här viken, David. Fiskat i en vik bredvid här, men jag har aldrig fiskat i den här viken. Och jag tror att det finns stor gädda här. Någon stor gädda tror jag finns. Inte många, men någon finns det nog. För er som har sett på de här V-loggarna så handlar ju det här projektet alltså om att vi är ute och spöprovfiskar vikarna för att se hur mycket gädda det finns i olika vikar i skärgården. Och det handlar om att fiskereglerna kommer att förändras på östkusten. Det är svårt att mäta gädda med mängdfångande redskap, typ ryssjor eller nät. Utan det spö är faktiskt bättre än vad man kan tro för att se hur täta bestånd som finns. Så det är det jag och David är ute och gör idag här. Vi ska se liksom, många gäddor får man om man fiskar 8 timmar i den här viken. Och så ska vi fiska 8 timmar i en referens också. Och den här referensen som ligger i Vaxholm, den kommer bli fredad tror jag från och med nästa år. Jag vet inte om den här kommer bli fredad. Kan jag tycka själv att det hade varit lika bra fredan här också. För att det är ju så dåligt fiske på de här ställena nu. Så att även om det inte är fisket som är problemet som gör att det är dåligt, så tycker jag det är bra om fisket tar sitt ansvar. Och visar att man är ambitiösa och liksom begränsar sig själva. Så att vi kan gå hårdare på annan påverkan. Till exempel säl, skarv, exploatering, kommersiellt överfiske i pelagiska delarna av Östersjön och så vidare. Det är lättare att ta den debatten om man själv har gjort lite avkall på sitt eget intresse. Här är faktiskt lite trevligt i den här viken. Man ser det att det är lite grumsigare i vattnet. Vilket är positivt av flera aspekter. Dels blir vattnet varmare. Det är 4,5 grad här, trots att det liksom låg is på vägen in. Skulle jag säga ganska kallt för att vara nu ganska varmt för att vara nu prickebörjan på april. Och så tyder ju också att det är lite grumsigt i vattnet på att det faktiskt finns biologisk aktivitet här. Finns ju säkert en del vitfisk, säkert gädda, abborre och så vidare som är här inne och rör sig och som gör att det blir lite grumligare.
Och man kan, grummel kan ju se lite olika ut. Det här ser ändå ut lite mer som biologiskt grummel. Alltså att det är lite liv och rörelse i vattnet. Sen kan det ju vara liksom mer turbiditet, alltså lergrummel. Att det är lite mjölkigt vattnet, för det är något vattendrag eller något som rinner ut. Men så ser det inte riktigt ut här, utan det här ser mer ut lite som att det finns faktiskt lite liv i den här viken. Och det är ju mycket trevligt, tycker jag. Äntligen! Jag har stått här och kört en del katter. Men sen så sliceade jag på en hederlig instant shatter. Nice, med hollow belly. Problemet med att fiska katter och sånt på såna här ställen där det är sekt, det är att det tar sån jäkla tid. Man måste ju börja få lite fisk. Och en fin gädda. Riktigt gött alltså, smällan på. Där är en liten mastin, där har du. Så. Trevligt. Svart instant shatter. Jag har gjort en ny prototyp på den här. Så att extra grovt beteslås på även den här downsize-modellen. Får se vad vi ska göra med downsizen till slut. För det verkar ju som att downsize-modellen, den är ju grymt bra bara på alla möjliga gäddor. Så det är inte möjligt att den får bli lite starkare än vad den var tänkt från början. Trevligt David, det här var ju en gul och fin hona. Mycket intressant. Så, red goose igen. Det var ju ingen dålig fisk. En 69. Ja. Men låt oss gå tillbaks. Hej svensk med dig. Nu tar vi en till. Är för bacon. Tralalalalala. Instant spinnerbait är ofta bra när man ska lura dem ur vassen, David. Ja. En dilophosaurus. Vi har haft tre hugg här idag. Och de har varit på två på instant shatter. Måste jag ankra. Och så nu då. Instant spinner. Det här är en sån här margädda ser ut som. Som har fått det här. Han har fått de här pigmentfelen, den här gädden. Förmodligen för att den står så grunt sommartid. Och varmt. Jag tror själv att den här sortens gäddor med de här pigmentfelsfläckarna kommer bli vanligare i framtiden. För att gäddor kan inte leva som de har gjort förr i skärgården och simma ut på djupt vatten. De måste liksom stå och gömma sig i vassen för att överleva. Tyckte inte man såg det här så ofta för. Fin liten margädda du David. En liten hane var det här. Jag vet min polare Filip provfiskade förra året. Och så fick han just fem gäddor minns jag när jag fick på downsizerbladet. Berätta för mig. Det var typ den han fick på. Det var därför jag satte på det. Jag kan ta en fena av han direkt. Det råkar börja. Ja. Äntligen. På instant spinnerbait igen. Det verkar vara den som gäller idag. Han var ju en mycket fin liten hane också tycker jag. Vi är ju som sagt i väldigt, väldigt svårfiskade vatten idag så att. Att man hämrar dem är ju inte dåligt. I allmänhet. Det är det handlar om. Du måste få in vevningen tror jag. Korvstrågan off blir för mig då, Dustin. för mig blir det elevkockens pasta. Åh nej! Vad hände? Den har blivit helt jävla skitad elevkockens pasta. Nu får man... Kolla på elevkocken och laga mat nu. Ja, gör man när man lagar pasta. Ja.
Här har vi kör nu. Här var det is förut i morse. Så är sagt någon gädda här med. Åh, oh, nu ser det bättre ut. Här är motström här, David. Ska vi se om vi kommer in här. David, var med och ta tag i det här repet lite här. Där bak. Så att båten blir rak, det är det handlar om. Ja, men det är lugnt tror jag. Vilket jäkla initiativ någon har gjort och satt upp ett rep här som man ska kunna ta sig in enkelt. Det är väl gäddfiskare som vill in och fiska skulle jag tro. Det är inte direkt high-tech uppsatt det här repet. Och nu ska vi alltså fiska i den andra delen av viken. Och gädda efter. Eller gädda efter, David. Varför small den inte för, David? Vad är det, David? Varför hugger inte för det här? Den här sidan var ju lite djupare. Det var jävligt fin sidan då, så här liksom. Äntligen. Äntligen. Herren såg på dig. Här. Bara ligga och grinda vasskanterna. Med red shad. Red goose shad. En liten 48. Det var ju ingen PS. Vad hade den kvalat in för plats i år på din 10-topp, David? Den hade inte kvalat in på 10 i topp. Okej, okay. 15 i topp. Kanske 13. Det är för att jag fiskat i Sankt Anna. Får jag se på en Dustin release nu? Bra, där glider han ner. Han är som en levande måltavla, den där lilla gäddan nu, med en sån här gul slang som pekar ut i röven. Ja, men det var ju gött. Då fick vi en fisk i den här delen av viken i alla fall. Har ju varit väldigt segt. Och då kanske ni undrar varför jag kör med just den här hollowbellen så mycket. Och det är faktiskt så att jag har tips på hur man väljer färg. Det var nämligen så att en gång i tiden hade jag en Cobbs Crazy Shad. Cobbs, han är en riktig legend på att göra drag, en amerikansk redneck. Och då fanns i alla fall en Crazy Shad som var röd med lite gul vit buk och någon grön rygg. Den var riktigt ful. Och den hade jag i alla fall. Och jag fick en gädda på 9,9 och jag fick en gädda på 11 och jag fick, på den tiden var det väldigt stora gäddor. Det var stora gäddor också, det var ju skärgårdsgäddor framförallt jag fick på den. Och så märkte jag det i alla fall att det här med färg på drag, det är ju viktigt att låta fisken visa vad det är den vill ha att hugga på, inte vad man själv tycker är snyggt. Och sen såg jag den här hollowbellen i rött och då tänkte jag att den där ser riktigt ful ut, men den påminner om den här Cobbs Crazy Shaden som var oerhört bra. Och sen har jag fiskat med nu typ 2-3 dagar och fått mycket fisk på den, så att den har ju varit bra, David, eller hur? Det är den som är ett mest fisk, den här fula röda. Den som vi kallar för Red Goose. Red Goose kallar vi den för. Vi vet inte vad den har för namnen. Och framförallt har den ju varit bra med Instant Chatter och Instant Spinnerbait. Idag har ju Spinnerbaitet varit bäst. Ja, David han har snott en av mina downsizers med reflexblad. Men det är den här silvriga Coloradon faktiskt som har gett... Har ni gett 3 fiskar idag? Den är bra. Och en på chatter. Och en på black shader drog jag också. Så nu ligger vi här och bara grindar lite vass liksom och ser vad det som händer. 2,6 kilo. Det här var ju en väldigt fin romhona, David. Ja. Jo, 70. En 70. Nu har jag fått på 3 kast. 2 fina gäddor. En liten hane. Och en fin hona. Nu släpper vi den här, David. Ska vi se om vi kan ta en till. En brax. Nej, han har en gädda. Det där var säkert den som var på hugg.
Det var en... Det där är en bra fisk, David. Ja, men den drog så långt neråt, tyckte jag. Alltså den såg ut så här som en brax här när den drog typ. Det är en fin gädda. Det är årsbästa. Eller? Kanske det. Fin gädda, trepannors. Ja. David, han tog faktiskt... Han körde ett så här färgat blad. Men så smällde han på med ett downsizerblad här som var hammered nickel. Och jag har fått alla mina fiskar på vanlig Colorado nickel eller Colorado silver. Och ibland spelar sånt där en roll alltså. Vad tror du, David? Du har inte haft ett pet idag förrän du satte på silverbladet. Det kanske är bladets färg. Jag har varit med om det förut på Instant att bladets färg är viktigare än vad man tror. Vi får se. Men jag hade ju ett bra påslag här. Ja, men det är en fin. Det är en till romhona, va? Ta det försiktigt med sen tappar den. Vad fin, David. Vad hände? Jag satte kroken i finnet för en liten fin. Den där var på 3 och 5, eller vad sa du? Ja. Bra. En liten 80 här på Instant Spinnerbait Downsizer. Och en Mastin Tail. Och en Mastin Tail slash Hollowbelly. Ja. Fina grejer. Tennessee Shad. David, han kör min gamla favorit här. Eller det är ju min favorit fortfarande. Det var ju det, undrar om det är den där gäddan jag fick förut. Men det ska ju vara så i det här projektet på nästan på alla vikar i, alltså i slutändan så ska du få lika mycket i samma båt, två personer ungefär. Det är ingen skillnad i vem som får mest i det långa loppet. Ja. Nej. Ja, det där var jävla big time. Äntligen. Jukunda 28, då small det. Nej, jag satte faktiskt på min hedliga Instant Spinnerbait med Hollowbelly. Vi har haft två strikes här på kort tid. Och David, han står och kastar med en Juke 100 och får stjäla en av mig. Så jag har haft ett hugg på. Ska vi se vad det här är för fin liten fisk. Det är en mycket, mycket vacker liten hangädda. Trevligt. Idag i Vaxholm slash Värmdö viken nummer ett, och imorgon så kommer vi tillbaks, men först ska vi in en sväng på söder. Det ska bli indiskt. Det ska bli väldigt gott. Vi ska in på Chanti Gossip och käka lite lambiriani, tänkte jag ta, med persvari naan, kanske en fire chicken som förrätt. Ja, lite riktigt god mat. Jag får se, kanske det är samma. David, han är sugen på att testa den här fire chicken. Alltså den förrätten är så het. Så att när man liksom har ätit, man får fyra stycken kycklingbitar. Och när man har ätit en halv kycklingbit, man bara... Och då är jag inte känslig mot stark mat. Men det är ett riktigt mandomsprov. Så nu ska David få pröva det. Idag så ska vi åka och fiska i Vaxholm faktiskt. Jag har fiskat i Vaxholm förut, bara någon gång. Fick vi en gädda på 10,7. Men det var ett tag sedan, så att det är ju lite andra premisser nu. Och i alla fall just nu så är det ju väldigt blekt, svårt fiske. Men det har ju varit svårt fiske, tycker jag, egentligen varje dag vi har varit ute. Men vi har ju lyckats peta upp faktiskt lite mer fisk än vad jag hade förväntat med alla dagar. Så det tycker jag är roligt. Så nu ska vi göra som jag brukar göra när jag åker ut. Och det är att jag brukar sätta på autopiloten på den här Ghosten. Och så bara sätter jag autopiloten någonstans långt ut och i fjärran. Och kör typ två knop. Och så tacklar jag upp under tiden.
förbannat smidigt. Det är förbannat smidigt. Och grejen är den att när man har litiumbatterier så kan man hålla på med lite mer såna här sköna tricks, som vi brukar säga. För de tar liksom inte slut på det sättet. Så att nu vi sätter den där pointen där. Testar jag bara. Jag har pointen där, menu. Go to cursor. Engage autopilot mode, yes. Och så kollar man här på trolling. Så ändrar vi till propeller rate. Så sätter vi propellen på 70% kan vi köra. Och nu kommer den här lilla ghosten bara hålla kursen rätt upp ditåt. Och så packar vi oss i ordning, David. Ja. Och du ska ta fram lite spön, säger jag. Lägger ner ett spön. Du lägger ner ett spön. David, han börjar dagen med att packa undan grejerna. Nu skulle jag med ett spö till, så alla ner. Jag har tagit med mig ett riktigt downsizer spö här. Rock Sweeper 40 gram med en Revo Rocket. Så att jag ska kunna fiska katter lite bättre. Katter kan ju vara väldigt bra ibland. Vad är det här för något? Är det skräp på ytan eller är det is, David? Det är skräp, tror jag. Känns som det varit lite varmare i natt. Ja. Det är nice. Ja, men det är is. Det är is. Det är is på ytan. Tunt lager med is. Äntligen igång och fiskar här i Vaxholm. Får vi se vad vi ska koncentrera oss på idag, David? Det vet vi inte riktigt. Mm. Vart står fisken? Vi har en stor vik här som vi ska koncentrera fisket i idag. Nu är det sökfiske till att börja med. Men de senaste dagarna här när vi har fiskat. Vi försöker i det här projektet både få stora gäddor och många gäddor. Vi försöker få så mycket fisk vi kan. Själva metodiken går ut på att man ska fiska som man gör vanligt liksom. Och vi har ju framförallt haft framgång med simmande gummibeten, typ hollow belly. Och företrädelsevis då på olika tacklingar som gör mycket vibrationer. Som du kör en instant spinnerbait downsizer, David. Ja. Den fullkomligt dominerade ju igår. Men när vi var i Nynäshamn, då var det instant spinnerbait, instant shatter som var bäst. Med olika hollow bellies då. Här har min Red Goose, den som varit bäst hittills. Den är typ, jag har fiskat slut på den liksom. Jag har bara ett X som är jättedåligt. Så nu kör jag en annan färg. Vilken kör jag idag, David? Du kör Bone Shad och jag kör Adju. Bone Shad och Adju kör vi istället. Får vi se vad som funkar. Där framme ser vi massa skarv som ligger och fiskar. Det är väl, oj oj vad skarv där. Det är ju inte bra. När skarvarna är inne och fiskar för mycket i såna här grunda vikar. Fisken samlas på våren. Man får ju hoppas. I det här stället som vi är på idag då, i Vaxholm. Hade ju ett förslag om att det ska bli fredat. Innanför broarna. Så det är ett ganska stort område. Får man ju också hoppas på att det blir extensiv jakt. På både skarv och säl. Här är man lugnt och skönt på sjön. Tills det kommer 5 kanotister med en liten följebåt och någon som sitter och skriker. Det är lugnt och skönt på en söndag morgon. Tackar vi att jag fiskar, David. Ja. Riktigt så är jag, så de kan ju börja leva som gäddor till slut. Mm-hmm. Det är det som är så jävla konstigt. Jag skulle kunna stå med en sån här Pike 25 och bara... Där! Äntligen small det. Hollow belly med instant spinnerbait. Ja. Den här bleeding lime. Bone shad. Jag är haj. Jag är ändå haj. Jag har ju haft ett par hugg liksom. Men har inte lyckats få upp dem. Men äntligen satt den. Det är en liten hane det här. Det är ingen carbonara till dig förrän du har fångat en fisk. Nu har i alla fall jag fångat en fisk, så kanske vi kan laga carbonara snart. Den här small på bra.
Men det kan vara så också som det varit de andra dagarna, att det har varit jäkligt sekt här på förmiddagarna, men att man kan ta dem på eftermiddag. Så den heter 05. Och genen är var? Där, du kan släppa igen. Klockan är så mycket som 12.25. Det behövs ju fan en paus här alltså, så att klassiker. Carbonara på stormköket. Nu är jag hungrig. 3 ägg. Också idag känner jag mig hungrig, så jag har ju lite grädde i carbonaran. Har ingen peppar. Det blev bara vitpeppar här. Det blir gott det med. Alltid gott med mat på sjön. Men var carbonaran, David? Den var god. Den var riktigt Dafur approved. Hur går ditt fiske då, David? Jag har inte haft ett pet idag. Om vi recenserar ditt fiske de trenaste C-dagarna. Vi har fiskat 3,5 dagar nu. Hur har ditt förmiddagsfiske varit då de 3 tidigare dagarna? Mitt förmiddagsfiske var riktigt jädra dåligt, för att pratas klarspråk. Och sen har du fiskat upp dig på eftermiddagarna? Ja, igår klappades det käft och klappades finger på eftermiddagen. Mm. Därför har jag det här fina bamseplottet. Så det har varit segt här alltså. Jag har ju haft lite tallande på jiggen, som David brukar säga. Va? Men jag har ju bara en upp som har smält på ordentligt. Så att det har varit svårt alltså. Men kolla på David. Vilket bordsskick han har, den här unge pojken. För jag ber att tala om att det inte finns något bord att ha bord. Nej, men det är ju väldigt svårt där. Alltså, man ser ju det här också, att det är faktiskt ganska högt fisketryck. Igår var det ju lördag, men det var inte alls samma fisketryck, fastän vi bara var på Värmdösidan. Här i Backsholmsviken så verkar det vara mycket. Vi har sett 5 olika båtar. Folk som stod på land och fiskade och så vidare. Så folk fiskar ju hårt här. Och det spelar ju såklart roll. Men en dag är ju ingen dag. Det kan ju vara många som fiskar hårt de andra viken också. Andra dagar. Det är ju generellt sett högt tryck här. Men det verkar som sagt vara svårt här. Men det är kul att de har byggt den här gäddfabriken här. Alldeles bredvid den här viken. Det kommer ju säkert kunna bättra på bestånden till viss del. Men nu ska vi grinda på här på eftermiddagen. Tycker jag ska bli trevligt. Och jag tror att jag ska grinda på. För jag ska byta färg. Alltså jag har ju kört Hollow Belly Bone Shad här. För min Red Goose som jag kört med de tidigare dagarna. Den har varit söndertuggad allihopa. Jag hade bara 4-5 stycken. De är helt slaktade. Så jag tror jag ska dra på en sån här mörk jäkel. En sån där vinröd. Ja, den är liksom lite motor oil färgad med mörkt röd buk typ. Men om den skulle kunna vara något. Annars är Tennessee Shad en favorit. Men den har jag bara en kvar av. Och Tennessee sitter redan på en offset-rigg, så man ser ofta när det har varit lite sekt fiske, då är det liksom ett plockepinn av spön som ligger framme. Men vad fan, vi ska grinda på och ta dem. Återigen när vi är ute och städar i naturen, ta hand om fiskelinor ni hittar. Blir det rent och fint. Ah, nu plockar vi ihop. Det var ganska svårt fiske det här. Det blev faktiskt bara en gädda idag. Vet inte om vi fiskade för grunt större delen av dagen. Körde lite på djupet här på slutet också. Men det var inte det lättaste fisket alltså. Dafur, han blankade idag. Men det var inte lätt, Dafur. Det blev det varse om. Men så där är det. Ibland är det ju sekt fiske. Men jag tror faktiskt också att det här är verkligen en vik som skulle faktiskt må bra av att bli fredad, vilket den kommer bli. Det har varit ungefär 10 olika båtar här idag. Och jag har sett ungefär 6 landfiskare. Och alla som har varit här nästan då, ser ut som de är ganska duktiga sportfiskare liksom, som kommer in här och fiskar väldigt effektivt. Och vi såg att det var mycket braxen här inne nu på slutet och så. Det är ju säkert mycket fisk som går in här och leker i den här viken.
Jag vet att det har varit jättemycket gös och grov gädda och så vidare här förr i tiden. Men säkert fortfarande mycket fisk som är inne och leker. Jag har även sett att det är mycket skarv som är här inne och försöker fiska. Men de är lite för rädda nu mitt på dagen. Så de flyger iväg liksom när folk är här och fiskar. Kommer säkert komma skarv nu på direkten. Men det är ett till båtlag som ska fiska den här viken. Så att ibland är det ju så att man inte riktigt lyckas knäcka koden. Eller att man kommer fel. Det är dåligt fiske. Men det gör inget, för det kommer ju en till båtlag sen och fiskar. Och får de också... Kan du, om de också får dåligt fiske så är det säkert kanske inte jättemycket fisk i viken. Men så här är det ju med biologisk provtagning. Man blir ju inte alltid säker på vad man får för resultat. Men ofta provtar man ju under flera år i samma vikar och så vidare. Nu drar vi hem.